jag presentera en herre som heter Hans Ljunggren. Jaha, och du är klädesmäklare och kommer från Stockholm. Jag arbetar i Stockholm, kommer från Skåne, ja. Ja, det hörs. Välkommen Hans Ljunggren. Tack. Det är ju skojigt att en klädesmäklare har sådana ädla intressen. Ja, det har blivit ett extra intresse vid sidan av. Är det för att han bor så nära över på andra sidan sundet? Ja, det vet jag inte, men man har läst och läst. Bara hos Andersson? Nej, allt möjligt, men det blir ju gärna det. Och hos Andersson tror du behärskar? Ja, jag har läst på mycket. Det ska vi få se strax. Ja. Du vet reglerna och sådär, va? De känner jag till. Ja. Vi har alltså den första frågorna här på golvet. Och den första frågan är värd 75 kronor. 75, ja. Just det. Den lyder: det finns en saga av H.C. Andersen där det förekommer två klasar. Det är dessutom två klasar av olika storlek. Frågan är, vad kan det vara för en saga? Har du uppfattat frågan? Ja, det var värt. Ja, varsågod. Klasar. Man har ju läst mycket, men... Ja... Är det psalmsång med i den sagan? Ja, det är i slutet är det. Psalmsång, ja. Ja, vi hjälpsammas här i början. Jag tycker det behövs. Ja, klasar. Ja, om det var stor klas och lill klas. Det var rätt svarat det. Ja. Bravo. Jaha. Du går vidare? Nej. Det gör jag inte. Vad gör vi då? Det är nervöst det här. Jag tar gärna betalningen check en gång. Nej, check. Jag tar gärna kontant. Man kan få mig. Ja, tyvärr, jag har 100 lappar. Ja, men det kan jag. Jag kan växla. Tack för det. Så är det.